Den svenska medborgaren Tarif Al-Sayed Issa har sedan flera år tillbaka bott i Syrien. Han beskrev sig själv nyligen som en del av Jaish al-Fatah, en grupp som militärt har tagit över den syriska staden Idlib, där han växte upp. Tarif Al-Sayed Issa har länge varit aktiv i Muslimska brödraskapet, som i Syrien samarbetar med jihadistiska miliser. Enligt hans söner hade han lämnat det militära. De säger att han ville vara med när de gick in och tog tillbaka Idlib. Och att han visste att det enda sättet var att ta på sig militära kläder. Hans söner, Muslimska brödraskapet och Syriska nätverket för mänskliga rättigheter meddelar nu att han är död. Han dog på ett turkiskt sjukhus på grund av de skador han fått av en bilbomb i januari. Bomben gick av i centrala Idlib och vem som ligger bakom attacken är oklart. Ingen har tagit på sig skulden. Tarif Al-Sayed Issa blev 58 år.